Coronapandemin intensifieras och ingenting är längre sig likt. Kommer samhället att återgå till sitt tidigare normaltillstånd, eller lever vi nu i en helt ny tid? Meningarna går isär, på gott och ont. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällskommentator. Allt fler länder stänger nu sina gränser och inför akuta karantänåtgärder i försök att dämpa coronavirusets smittspridning. Hur har världen historiskt reagerat på stora pandemier? Vad blir konsekvenserna för samhälle och världsekonomi? Och hur hanterar man denna typ av situation bäst? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Uppskattar du mina videofilmer? I så fall är jag tacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Mina filmer tar mellan 2 och 3 hela arbetsdagar att producera, varenda vecka, och jag kan inte fortsätta utan ert ekonomiska stöd. Stort tack till de av er som redan stöttar min videoproduktion. Glöm inte heller att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det, och kryssa även i alla under den där eländiga klockikonen för att eventuellt kunna få en notis när jag publicerar nya videos, vilket jag gör med obeveklig disciplin varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. För idag talar jag om epidemi, ekonomi och entropi. Häng med! Patogener, alltså bakterier, virus och sjukdomsbringande mikroorganismer, har varit människans följeslagare sedan tidernas begynnelse. Faktum är att allt levande utkämpar ett ständigt pågående slag för anpassning och överlevnad som förtjänas endast genom motståndskraft och anpassningsbarhet. H.G. Wells roman “Världarnas krig” från 1898 skrevs mitt under brinnande koleraepidemi, 30 år innan modern antibiotika ännu hade uppfunnits, och i en period när det darwinistiska naturliga urvalet ännu var påtagligt närvarande. Survival of fitness, boys. De dåligt förberedda marsianerna i Wells bok anländer med överlägsen teknologi för att förslava jordens befolkning, men stupar ytterst på grund av att deras immunförsvar inte anpassats för den jordiska bakteriefloran. The Martians had no resistance to the bacteria in our atmosphere to which we have long since become immune. Once they had breathed our air, germs which no longer affect us began to kill them. Precis som marsianer kämpar både virus och människor för sin överlevnad och anpassar sig ständigt för att kunna övervinna varandra. En pregnant illustration av detta är hur allt fler mikrober nu gradvis utvecklar så kallad antibiotikaresistens och själva blir immuna mot de behandlingsformer vi människor i modern tid börjat använda för att förhindra sjukdomar från att få fäste. 2013 deklarerade Världshälsoorganisationen att antibiotikaresistens nu betraktas som ett globalt säkerhetshot. Även i modern tid utgör alltså infektionssjukdomar en av mänsklighetens största fiender, och Världshälsoorganisationens varning understryker det moderna samhällets beroende av vaccin och antibiotika. Det finns ännu inget vaccin mot covid-19, alltså sjukdomen som coronaviruset orsakar, och smittan kräver för svårt drabbade människor intensivvård för att kunna botas. För att hushålla med vårdens begränsade resurser tillämpas därför nu allt mer undantagstillståndsliknande åtgärder, med stora konsekvenser för det moderna samhället som följd. Unikt för vår tid är globaliseringen. Aldrig förr har så många människor kunnat resa så obehindrat över hela världen och därmed bedriva både välståndsskapande handel med varandra, men också sprida patogener med en oöverträffad hastighet. Frihandel, rörlighet och specialisering har i modern tid skapat ett historiskt oöverträffat välstånd, men beroendet av de globala handelsflödena gör också samhället sårbart. Den politiske filosofen Leonard Read skrev 1958 en berömd essä kallad I, Hensel. Texten skildrar den fria handelns omätliga värdeskapande och hur ingen människa ensam kan skapa ens ett föremål som vi tar så för givet som en blyertspenna. Pennans skaft
tillverkas av cederträ från Kalifornien och kräver skogsavverkningsmaskiner, transport och sågverk för att kunna tillverkas. Alla dessa verktyg existerar endast på grund av mångårig expertis, och deras tillverkning kräver tillgång till råvaror som järnmalm, olja och energi. Skrivstiftet, som finns inuti pennans träskaft, tillverkas av grafit från Sri Lanka och kräver gruvdrift som fordrar borrmaskiner, elektriskt ljus och säckväv för paketering. Grafiten behandlas och blandas med kemikalier från olika delar av världen och bakas sedan i ugnar som någon byggt och driver. För att stärka pennans hållbarhet förses den sedan med hela 6 lager av lack, vilka bland annat utvinns ur resinbönor som någon odlat, bevattnat, skördat och förädlat. Gummimassan som genom kemiska processer görs om till suddgummi odlas i Indonesien, och kopparinfattningen som håller det på plats utvinns i sydamerikanska gruvor. Att tillverka en enda blyertspenna kräver bokstavligen talat många tusentals människor som ingår i ett extremt komplext självgenererande nätverk av handelsutbyten. Om tillverkningen av en blyertspenna kräver all denna kompetens och alla dessa handelsled, föreställ dig då vilket mirakel den mobiltelefon eller dator du just nu använder är. Generationer av expertis har skapat avancerade fabriker som kan tillverka integrerade kretsar och silikonchip, millimetertunna beröringskänsliga LED-skärmar och mikroskopiska kamerasensorer, högtalare och signalutrustning med kapacitet att kommunicera med satelliter 30 000 meter ovanför jordens yta, vilka i sin tur sammankopplar dig med datorer över hela världen, varav några just nu pumpar ändlösa strömmar av ettor och nollor till din enhetsprocessor som ögonblickligen översätter dem till den pixlarnas dans som utgör denna videoström. Faktum är att ens kalla denna magnifika briljans för mirakel är att skymfa den mänskliga triumf som är vår civilisations yttersta juvel, för det är generation efter generation av begåvade och hårt arbetande människor som i sitt anletes svett gjort det möjligt för hela vårt samhälle att idag njuta denna extraordinära tids enastående frukter. Låt oss likna denna välståndets myllrande globala aktivitet vid en myrstack. Ett synbart virrvarr av individer som var och en drar sitt strå till stacken, bidrar till att underhålla och utveckla en allt större och växande civilisation. Politisk reglering av marknaden kan betraktas som att plötsligt driva in en käpp i myrstacken. Enorma system kollapsar, men under febril aktivitet finner myrorna nya vägar och kompenserar för det plötsliga intrånget. För in ett par käppar till och delar av stacken rasar samman och kanske överges, men myrorna finner nya vägar, flyttar runt sina ägg och bygger oförtrutet vidare, tills en smärtgräns nås. För om antalet störande moment ger upphov till systemisk kollaps i stacken blir det ytterst mer effektivt att bygga en helt ny stack på en plats där man inte blir störd lika ofta. De åtgärder som nu på internationell nivå tas för att stävja pandemin kan liknas vid att inte bara tvinga alla myrorna att hålla sig inne i stacken, utan även vid att varje stack placeras i en kuvös där inga nya strån, barr eller insekter kan tillföras konstruktionsarbetet. Detta är ingen kritik av de åtgärder världens regeringar just nu genomdriver för att begränsa pandemins genomslag, bara ett påpekande om att åtgärderna i princip hotar att stänga ner hela världsekonomin. Och en långvarig nedstängning av världsekonomin kommer med stor sannolikhet att skörda betydligt fler människoliv än vilken pandemi som helst. Pandemin, vars förfärliga resultat ännu är i antågande, är bara den första fasen i denna kris. Den efterföljande och större krisen är av social och ekonomisk karaktär. För att ta ett mycket litet och lokalt exempel, just nu stannar många människor hemma för att begränsa smittans spridning. Detta är en fullt rimlig reaktion ur pandemisynpunkt. Men det ekonomiska systemet drabbas av en dominoeffekt. Konsekvenserna av att många stannar hemma påverkar företagen.
vars produktionstakt och orderingång som konsekvens sjunker. Många företag kommer därför att tvingas säga upp personal för att ens kunna överleva. De uppsagda människorna blir fattigare och kan inte längre bidra till samhällsekonomin i samma utsträckning. När folk är fattiga och håller sig hemma går restaurangerna under, med ändå fler uppsägningar som konsekvens. Bönder och råvaruproducenter får färre beställningar. Affärerna börjar hålla stängt. Möten och event bokas av. Den ekonomiska aktiviteten i hela samhället sjunker. Som konsekvens blir ändå fler människor arbetslösa och fattiga och börjar hushålla med sina sparpengar, vilket gör det ytterligare svårare för de kvarvarande affärsinnehavarna att kunna driva sina verksamheter vidare. Denna negativa spiral beskriver egentligen en helt vanlig lågkonjunktur, men i det här fallet är det faktiskt värre än så. För krisen är till följd av pandemiåtgärderna systemiskt och globalt framtvingad. Kina dominerar världens tillverkningsindustri och har under lång tid opererat på ungefär 65% av sin normala produktionskapacitet. Så vi får kanske lite mindre plastskräp och lite färre piratkopierade elektronikprylar, säger någon och rycker på axlarna. Dessvärre är det inte så enkelt. För all produkttillverkning är, som exemplet med blyertspennan visar, beroende av så kallade försörjningskedjor. Även om du bara driver en lokal pizzeria så köper du ändå in varor som förpackningsmaterial, ugnar, råvaror från en grossist. Grossisten köper i sin tur in produkterna i volym från fabriker och producenter, vilka är beroende av komponenter, sladdar och material som tillverkas i Kina och i andra länder. Råder brist på koppartråd, minneschip och sojabönor blir det i nästa led brist på nästan exakt allting i hela världen. Produktions- och leveransunderskotten är nu systemiska, men syns ännu inte i konsumentledet. Detta beror på ett fenomen som kallas ledtid. Begreppet ledtid beskriver fördröjningen mellan att en process initieras och att dess konsekvenser börjar synas. Till exempel tiden mellan att en vara slutar levereras och att de lokala lagren töms. Man gör som privatperson därför klokt i att förbereda sig på knaprare tider. Och nej, detta betyder inte att man måste hamstra just toalettpapper, eftersom en av de få kvarvarande inhemska tillverkningsindustrier som Sverige faktiskt har är just papper. Den pågående nedstängningen av världsekonomin är historiskt unik. Det är därför rimligt att anta att många människor ännu lever i villfarelsen att myndigheterna snart kommer att ringa i klockan och säga att allt är klart, faran är över, för att sedan låta samhället obehindrat återgå till sitt tidigare normaltillstånd. Detta kommer inte att hända, för det går inte. Man måste förstå att man kan inte stänga ner hela ekonomin och förvänta sig att den kommer tillbaka precis som det såg ut förut. Pandemin har ännu inte blommat ut med full kraft och ekonomin är redan på det globala planet i fritt fall. Kaotiska och auktoritära samhällspolitiska krafter på alla flanker är i full rörelse, där allt ifrågasättande nu utmålas som direkt samhällsfarlig illojalitet och där statsmakten på allt fler håll använder krisen som förevändning för att stärka sin makt och stärka sin kontroll över samhället. Detta är inte en fråga om höger eller vänster utan om frihet eller kontroll, där strävan efter kontroll utgör just de käppar centralmakten vill köra in i den fria marknadens produktiva myrstack. Den amerikanske vetenskapsmannen och politikern Benjamin Franklin sammanfattade det hela i sitt klassiska citat: “Those who would give up essential liberty to purchase a little temporary safety deserve neither.” Den som ger upp sin grundläggande frihet för att vinna lite tillfällig trygghet förtjänar varken frihet eller trygghet. Många människor kommer att dö. Miljontals människor kommer att förlora sina arbeten. Hundratusentals företag kommer att gå i konkurs, samtidigt som samhällets infrastruktur är överbelastad och underbemannad. Och det innebär ju också att alla företag, de ägnar sig bara åt att skära kostnader, men de har ju inga inkomster överhuvudtaget. Så konsekvenserna är
att arbetslösheten stiger sekund för sekund. Det är massarbetslöshet. Det handlar om arbetslöshet på 20% till 40%. Det innebär att det finns väldigt få verksamheter att gå till. Det är inte osannolikt att hela länder kommer att kollapsa på grund av detta. Exempelvis balanserar det redan ansträngda italienska banksystemet just nu på avgrundens rand, och det blir för varje timme dyrare för Italien att låna pengar för att fortsätta bekämpa pandemin. Faller Italien rämnar sannolikt hela eurosamarbetet och EU drabbas av en djup ekonomisk depression. Både i Sverige, i USA och i många andra länder aviseras därför just nu ekonomiska stödpaket. Det krispaket som vi kan presentera idag, det kan komma att omfatta över 300 miljarder kronor om hela likviditetsförstärkningen utnyttjas. And he will ask for a total of $850 billion to deal with the economic fallout from the coronavirus. Dessa åtgärder får liknas vid att försöka släcka en skogsbrand med en vattenpistol av den enkla anledning att den ekonomiska krisen är global och att det inte finns någon möjlighet att långsiktigt täcka upp för detta på det nationella planet. Denna samhällsomvälvande situation är dock på inget sätt unik för vår tid. Och i pandemiernas spår följer alltid stora politiska, ekonomiska och sociala omställningar. För att illustrera detta har jag sammanställt en kort och översiktlig pandemihistorik. Den första dokumenterade pandemin ägde rum under det Peloponnesiska kriget i början av 430-talet före Kristus. Smittan spreds då genom Libyen, Etiopien och Egypten och tog sig slutligen in i det av spartanerna belägrade Aten, med resultatet att 2/3 av den atenska befolkningen strök med. Som konsekvens förlorade Aten sitt protektionistiska handelsmonopol i det Egeiska havet. Pandemin var förfärlig, men att den bidrog till monopolets kollaps ledde till en välståndsökning i hela den grekiska övärlden. När digerdöden drog fram i mitten av 1300-talet dog någonstans mellan 30 och 60% av Europas befolkning. Detta ledde till akut arbetsbrist i bland annat det agrara engelska ekonomiska systemet, vilket gjorde att värdet på landägande föll och värdet på arbetskraft steg. Som konsekvens kollapsade feodalsystemet och ersattes gradvis med självägande, vilket ledde till de enorma välståndsökningar som banade väg för både renässansen och senare för upplysningstiden. Pandemin var förfärlig, men att den bidrog till feodalismens kollaps ledde till en välståndsökning i hela Europa. Det tidiga 1600-talets malariaepidemi gjorde att påven Urban den VII utställde ett krav på att stoppa smittan. Detta ledde så småningom till upptäckten av kinin, ett muskelavslappnande ämne som utvinns ur det peruanska kinaträdets bark, vilket har antimalariska effekter. Upptäckten var revolutionerande, och under en period värderades kinin högre än guld, skapade världsomfattande handel, resande och minskad malariautbredning. I början av 1800-talet började det brittiska Ostindiska kompaniets soldater att blanda sin bittersmakande kinintonic med gin och lime för att göra antimalariamedicinen mer välsmakande. Malariapandemin var och är förfärlig, men den bidrog även till att sjukdomen började tryckas tillbaka och skapade dessutom drinken gin and tonic. Dessa historiska exempel syftar inte till att trivialisera de förfärliga pandemier som återkommande drabbat mänskligheten. Det är däremot klokt att minnas att omstörtande tider även skapar nya möjligheter för dem som kan tänka klart och har ett visst entreprenöriellt mod. If life gives you lemons, make lemonade. When life gives you lemonade, make lemons. Life will be all like, what? Lyder ett optimistiskt visdomsord som populariserades av den amerikanske superentreprenören Dale Carnegie. Uppmaningen är att vända sura omständigheter till något positivt. Mitt eget bidrag till just den diskussionen är: varför göra saft när en citron kan bli ett batteri och sprida ljus? Det är alltid som mörkast just före gryningen. Som samhällskommentator i en svår tid är det lätt att anklagas för passiv kritik och jämmer.
Jag undersöker därför just nu sedan en tid möjligheten att bedriva någon form av utbildning för dig som är eller som vill bli entreprenör mitt i detta kaos och som vill bidra till att göra världen bättre. Skicka ett introduktionsmail med ämnesraden EXCENT till henrik@henrikjonsson.com om du vill bli kontaktad angående detta längre fram i år. Jag heter Henrik Jönsson och jag ser möjligheter i svåra tider. Ta hand om varandra där ute. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.